Nästan en hel vecka har flaggan varit hissad i Mölleberga. Anledningen? En dubbelseger på V65 med Cappuccino MS och Energize MS. Det är något som smäller riktigt högt för amatören Stig Hansson. Ja, det är stort för oss. Hur stort? Ja, det är som man svävar bland molnen. Det är första gången. En ettan, två har jag haft, men ingen dubbel. Man fattar ju inte det först, va? Men vi blev varse ju. För vi fick ju till och med prata med Luket. Att han uppskattar segrarna så mycket betyder inte att han inte har vunnit och haft framgångar tidigare. Tvärtom, flera av hans hästar har mer än försörjt sig. Primör var ju 4 i svensk uppfödningslöpning. Och vi har vunnit V75 och V65 på 80-talet. De har varit duktiga, det är många miljoner. Primör var den bästa, 1,1 miljoner. Delikatess 800 000 på 2-3 år. Hästarna han pratar om och som han haft och har sina framgångar med har alla bokstäverna MS efter sina namn. Mölleberga stuteri eller Margareta och Stig om ni så vill. Det betyder att han är med sina hästar från allra första början och helheten är en viktig del för Stig. Alltid egna uppfödningar och egentränade hela vägen. Och egenägda. Det är viktigt att föda upp dem och ta fram dem och egna hingstar och en del av dem i alla fall. Vi har ju Delikatess och Valkyra kvar och det är möjligt till nästa år att vi tar 2 nya avkommor. Så har vi hästar fram till man är 80 år i alla fall. Han är fjärde generationen på gården och har hållit på med hästar sedan barnsben. Nästa år fyller han 70 år och travet, det tänker han fortsätta med. Jag är inte 80 nu. Det är så länge man kan gå ur sängen utan sökip. Det är väl både motgångar och framgångar som gör att man drivs. Jag har väl det i kroppen kanske. En kick hela tiden. Och i stallet står fler hästar än de båda dubbelsegrarna Cappuccino och Energize. Så nog ser det ut som att Stig både har att göra och hoppas på framöver. Där finns ju 3 till, en 3-åring och 2 4-åringar. Och de hoppas jag på att komma ut innan jul eller till nästa år. Så det finns hopp om det? Det är alltid hopp.